Sådär ja, då var det ju fixat. Det visade sig att barnen kanske inte skulle få ett så lyckosamt kalas ändå. Då jag, Billy Vessla, aldrig någonsin fick godis när jag växte upp, så tänker jag inte heller låta barnen få det. Ska vi se var jag ska gömma den här nyckeln? Jag tror att det blir någon annanstans. Ja, vi får väl se om jag kommer på bättre tankar. Så hör jag mig senare. Jag vill titta. Kanske per telefon. Hej, hej.